Hej, det här är en bokrecension av boken Populärmusik från Vittula, skriven av Mikael Niemi. Och jag har lyssnat på den som ljudbok och den var uppläst av Hasse Alasalo. Boken är en roman då, skriven av Mikael Niemi och gavs ut år 2000. Mikael Niemi är en tornedalsförfattare som är född och uppvuxen i Pajala. Den här boken blev hans genombrott och fick Augustpriset år 2000. Boken är till viss del inspirerad från hans egna uppväxt i Pajala. Och, men det är inte en ren självbiografi. Huvudpersonen i boken är Matti. Och boken är som olika små berättelser från Mattis uppväxt i Pajala. Boken är inte som en sammanhängande berättelse utan är mer som små utklipp från Mattis uppväxt. Berättelsen börjar på 60-talet då Matti är 5 år gammal och han lär känna sin tystlåtne vän Nila och de blir bästa vänner. Och därefter så fortsätter deras äventyr och berättelserna från Mattis vardag. Och Matti, han är en pojke med mycket fantasi. Och därför så blir stora delar av boken väldigt ibland overkliga. Det blir så mycket fantasi inblandat i berättelsen. Och ibland vet man inte riktigt när verkligheten övergår till fantasi eller vice versa. Miljön är väldigt välbeskriven och man får läsa om allt ifrån supertävlingar, släktbråk, tystlåtenhet, psykiska släktsjukdomar och vilka saker som anses typiskt manligt eller kvinnligt. Och vissa saker i boken fick mig att skratta. Till exempel kulturskillnaderna som Matti stöter på i skolan. Ja, när de ska lära sig om svensk kultur. Och ett exempel är då när läraren frågar klassen om de har träffat herr kantarell. Och Matti blir lite förvirrad eftersom han inte växer inga kantareller uppe i Pajala. Och ett annat exempel är när Sparbanken berättar om att om man sparar pengar då växer det upp och blir lika stora som det där trädet. Men ekarna växer ju inte ens i Pajala. Så något skumt var det med Sparbanken tyckte ju Matti. Ja, och Matti beskriver sin uppväxt som en brist av identitet. Eftersom att han växte upp på det stället han gjorde. Ja, det var vissa saker som fick mig att skratta i boken. Till exempel de här sakerna då. Men generellt sett var inte humorn alls min typ. För Mikael Lemi skriver verkligen från en pojkes perspektiv. Och jag kan tänka mig att det är fler killar som känner igen sig i det här. Och kan uppskatta humorn. Men jag tyckte att det var väldigt vulgär. Och ibland nästan äcklig. Eller ja, äcklig humor. Och exempel på det är till exempel när Matti och Nila ska skära av farmors håriga kuk. Eller när de äter fett och det dyper ner på deras hakor och så här. Eller när personer super sig medvetslösa och fiser mäsk. Eller när man får läsa om fluglarver i döda råttor. Och om man är det minsta äckelmagad så rekommenderar jag inte att man läser den här boken. Men annars, om man känner sig modig, så ja, så kan man ju läsa den. Men jag tyckte inte om boken generellt och jag rekommenderar inte att läsa den, tyvärr. Tack för mig!